pizza är en stor favorit i de flesta familjer. För att hitta ett bättre alternativ än vanligt vetemjöl som ger ett stort kolhydratpåslag och påverkar blodsockret mycket, så har vi provat oss fram med olika mjölblandningar som fullkorn, graham och rågmjöl bland andra. Jag har även bakat pizzabotten på blomkål. Det blir också riktigt gott. Ett recept som vi har fastnat för är en pizzabotten gjord på mandelmjöl. Det innehåller väldigt lite kolhydrater och går förhållandevis fort att göra. Man kan förstås köpa en färdig tomatsås om man vill, eller så gör man en enkel snabbvariant som följer här. Det som är kul med pizza är att man kan få välja precis vad man själv vill ha på sin pizza. Allt från salami, skinka, tonfisk, lök, svamp och så vidare. Och så är det ju roligt att baka tillsammans. För att få med lite grönt så brukar vi strö lite fina rucolablad och några halverade cocktailtomater över pizzan när den är färdiggräddad. Till det här behöver vi först för pizzabotten 2,5 matsked smör, 2,5 deciliter mandelmjöl, 1 tesked fiberhusk, 1/2 tesked salt, 1 tesked bakpulver, 1 ägg, 1 kryddmått oregano. Till tomatsåsen behöver vi en burk passerade tomater, en matsked tomatpuré, 2 hackade vitlöksklyftor, 1 tesked torkad oregano, 2 matskedar olivolja, salt och peppar. Och som topping kan man välja till exempel 150 gram skinka, kokt eller rökt, riven ost efter smak och tycke, cirka 2 deciliter, cirka 6 champinjoner, en mozzarellaboll, ungefär 125 gram. Man kan ta lite torkad oregano och sedan 50 gram rucola, 6 cocktailtomater och eventuellt några färska basilikablad. Sätt ugnen på 225 grader. Smält smöret och blanda alla ingredienser till degen i en skål. Ställ åt sidan och låt svälla en stund, cirka 5 minuter. Gör under tiden den superenkla tomatsåsen genom att bryna den hackade vitlöken i olivoljan i några minuter. Den får inte bli bränd, men gärna lite gyllene. Tillsätt tomatpurén och rör runt. Tillsätt de passerade tomaterna, oregano, salt och peppar. Koka upp och låt småputtra i cirka 10 minuter. Baka ut pizzadegen till 2 runda pizzor eller en stor fyrkantig på en lättsmord pappersklädd plåt. Strimla skinkan, skiva champinjoner och mozzarella. Bred tomatsåsen över pizzabottnarna och lägg på toppingen. Lägg på osten och grädda pizzan i mitten av ugnen i cirka 7 minuter. Toppa med rucolasallad och uppskurna cocktailtomater och kanske några färska basilikablad.